Så det här är en magnifik skapelse. Vi rullar några klipp. I'm back out fresh on the scene. Franchise best on the team. Blue faces busting out the scene. New life is something like a dream. Back out fresh on the scene. Franchise best on the team. Blue faces busting out the scene. New life is something like a dream. New life is something like a dream. New life is something like a new life is something like a dream. New life is something like a I am not friendly, I came for the paper, little baby, don't get it confused. I see them paying the play, they be paying for pussy, my nigga, I'm paying my dues. They cannot see me unless I'm on TV in times when they happen to turn on the news. I am not worried about shit but the money, cause you cannot buy shit with all of them views. I've been on 10 like 4th grade, same nigga but I'm more paid. Lame niggas throwing more shade. Så insåg jag att det här med att köra Mitsubishi Evolution, det håller ju inte måttet liksom. Utan jag tänkte att jag skulle gå med i The Blue Gang. Så titta på alla sätt och vis nu. Känner att den här nya livsstilen passar mig väldigt bra. Den pärla, ska vi börja rakt i godheten och poppa motorhuven. Fan gör man det? Fy fan. Det här är då såklart en boxer, så ni kan inte se turbon för den är här någonstans. Leo, du får inte filma här bak. Ja, just det. Man kan inte se, alltså det är så jävla seamless design här va. Som vi kan se så har vi ju topparna här på sidorna. Det verkar läka ur den här också. Det medbringar den låga tyngdpunkten i den här bilen, vilket är fenomenalt för väghållningen som är tipptopp. Hoppas att ni såg tidigare. Här har vi då vape juice-behållare, därför blåbär. Här inne har vi lite kolasmak, sån här ja men ljusbrun typ. I den här så kör vi kärsmak direkt så här svart. Castrol har någon bra vape. Så har vi suget här liksom. Och vape-röken, den kommer ut här bak. Som sagt då, här fram levereras vape-juicen in. Här bak. Här bak, här är vi som två vänner i ett. Här har vi då där alla magnifika hästkrafter kommer ut. Och jag vet ju att ni vill höra det magnifika motorljudet, så det är exakt det jag ska bjuda er på. Vilket jävla bra! Brålet från rallyt. Det var ju självaste Colin McRae själv som fixade det här brålet. Det som är då så magnifikt är ju att den här maskinen, den går på samma vätska som jag. Just nu en 7030 VGPG Blueberry kör jag här in. Vi kan ju gå och ta en kik i interiören. Är det en kompressor eller? Ja, jo, det är ju turbo och kompressor där. Alltså, den är så jävla snabb. Ja, båda är. Ja, alltså det är till och med så här att om vi ser här inne så har vi Chick Hunter här. Och Jävlar vad korta kast. ja, alltså det är bra också att jag har den här. Nu har jag ju tjej, hon heter ju Hanna. Men den här bilen är ju så jävla snabb, ni såg det tidigare. Så vi har en lågväxel här så att brudarna ska hinna se en om man nu söker då. Skitbra. Hydraulisk handbroms. Ser inte hydraulisk ut, men den kanske är det. Stereon funkade någon gång. Så är här kopplat med extra, zooma in på den här. Ja, men det är så jävla svårt att komma in. Ja, här har vi kopplat till min Sony Ericsson så att jag kan svara i samtal. Värme, jättevarmt. Fläkt. Här kan man he på, just, jag kanske ska visa det. Den här bilen, den har en odör av hästbajs. Efter vi har varit ute och kört i skogen. Jag vet inte vart fan jag har den, men jag har en poppy jag brukar
smida in de här med. Så att få en riktigt schysst hinna här. Känn på den här liv. Lukta här. Åh fy fan. Ja, Fan, riktigt cherry där alltså. Och ja, fan vet jag. Riktigt stort kondomfack här. Om man nu får till det liksom. Det brukar man inte få tror jag. Men det här är ju en ljudbil också. Kommer stå i BRLs monter på Elmia 2020. Så se fram emot det. För här har vi dragit inte någonting. Oj. Där får vi fixa. Men här är det slutsteg här. jajamän, 4000 watt. Håret på bollarna, det ställer sig rakt upp när man skjuter igång den här. Sen är det egentligen inte mycket mer än så. En väldigt simpel, tidlös design. Här bak har vi plats. När man har varit och handlat väldigt mycket vape-juice, då kan man gå in här och lasta in den liksom. Annars så brukar jag bara suga upp det direkt från tanklocket som är blockerat just här. Här är enda stället på bilen som inte går på vape. Det här är faktiskt här man häller i Monster. För den är ju ett monster. Weight reduction. Jättebra. Oj. Det är nästan samma kulör över skärmkanterna här. Alltså hade du inte sagt något hade jag lätt trott det var original. Härligt. Det här är original. Som vi kan se här har vi Subarus World Rally Blue. Och sen fejdar den ner här på kanten för att det är ju där vi har alla fartvindar va? Så under åren så har det skapats en kaross med dessa magnifika linjer efter alla Toge runs de har rippat. Här så ni ser ju, alltså hela bilen håller på att flagna av. Det går ju så jävla Men det är hårt. kolfiber va? Ja, och så här ser det ut runt över hela bilen. En extra detalj som jag också har lagt till är de här magnifika blå knopparna här i aluminium. Hjulet har ju den roterande massan och det här är egentligen man kan spara in mest vikt. Och med den här i aluminium så la jag säkert till 3 gram gentemot de normala. Annars går det ju för fort. Det enda mer vettiga jag har att säga om vi stänger igen här. Om vi ser på västen härifrån bara fram så ser det faktiskt ut som en sedan. Så nu ser det ut som den har den glamorösa looken också. Verkligen. Nu ser det lite mer ut som någon slags skalligt ägg från 90-talet. Jag älskar det. Så här är det i alla fall. Jag har köpt en Subaru från någon 99 tror jag. Den har 95 hästars 1,6. Det här är en GL tror jag de heter. Så den är ganska slö, men det är vad man gör det till. Det här är då alltså min nya vinterbil. Så jag kände att i vinter kan det vara roligt att pröva på något bakhjulsdrivet. Fyrhjulsdrivet menar jag. Och de här låter ju så jävla ballt. Nu låter den här som skit för jag har typ Sveriges största avgasläckage här under. Men det ska vi fixa. Och jag hade tänkt vi ska sätta, jag har jävla massa idéer. Vi ska sätta på rallylivret och massa extra ljus och grejer och fan. Men det får ni se sen. För här inne i garaget står min Evo just nu och håller på att fixa och sätta sig ihop. Sen ska den iväg till vinterförvarning så jag har inte plats för den här beautyn än. Det som var extra beautiful är om vi ser 945 här borta. Som ni kanske minns från tidigare videos. Så var det så att jag köpte den och sen så sålde jag massa delar. Och sen mitt i säljandets hast så fann jag mig med 3600 kronor plus. Alltså jag hade tjänat så mycket. Så då köpte jag den här för 3 500. Vilket är en formidabel affär för en sån här beauty. Mer än det jag har sagt så går det inte att säga så mycket mer utan att den är jävligt god. Och om den rippar så här jävla hårt på asfalt så kan man ju knappt tänka sig vad som kommer hända i vinter. Mer än så har jag väl egentligen inte att säga. Utan vill ni följa mig i den här resan så är det bara ni gör det liksom. Och ja, fan vet jag. Jag har inte mer än det att säga. Vill ni följa mig på Instagram och grejer, finns där nere. Köp något jävla såna här jävla grejer vet du. Så har jag råd att köpa såna här.
Kanske. Har jag inte alls, men jag hade ju hjälpt lite på traven i alla fall. Jag har inget mer än det att säga. Det här är min Subaru. Och den är fan god. Har du inget mer att säga? Nej. Du har inget mer att säga? Nej. Ni får fan ha det bra. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you.